I en båtaffär säljs rep på meter vara. X meter rep av en sort kostar i kronor 6104. Rita ett diagram som ni ser här också. Låt en ruta på den horisontella liggande axeln motsvara längden 5 meter. Låt en ruta på den vertikala stående axeln motsvara 20 kronor. Vi ska göra det. Ska vi titta på att det ska vara x här, ska vara y där. Och det ska vara liggande, ska vara 5 meter. Det ska vara meter där. Och det här ska vara kronor. Hur mycket kostar. Och det ska vara 20 där. Och då nästa var, måste vara 40, 60, 80, 100. 140 där. 180. Oj, det räcker inte. 200. 220. Någonstans där. Okej, kanske det räcker. Och det ska vara 5, 10, 20, 30, 40. Ja, det räcker den här. 35 bara har vi där. Okej, när det är 5, det är 30. Så det måste vara i mitten där. Så. Och när det är 15. Så det är 90. I mitten där igen. Så. Och när det är 25, det är 150. 160, 150 där. Här är det. Och när det är 35, det är 210. Ungefär här också. Mitten där. Så man fortsätter med den, så får man inte noll i alla fall. Det är nästan så. Okej. Okay. 5 är det 30. 20, 40. 60. Rita en graf som visar hur priset är beroende av längden. Jo, här är det nu. Eller kanske det ska vara så. Ja, det ska vara så. Just det. Ja, nu är det lite för mycket där. Det ska vara sudda lite så att ni ser riktigt nu. Nu, 30, 5 är det 30 där i mitten och 15 är det 90 här. Så egentligen är det så. Så, nu ser det bättre ut. Okej. Hur lång rep får man för 120 kronor som vi har 120 här nu då? Hur långt är det? Det ska vara 20. Det här är sin. Se. Det ska vara 20 meter. D. Hur mycket kostar repet för per meter? Okej. Okay. Om vi tittar nu då. Den som vi har skrivit innan i C. Så det kostar 120 kronor för 12. 20. Meter. Så har vi, om vi dividerar den så får vi 12 dividerat med 2 är 6. Och då vill vi göra nollor där. 6 kronor per meter. Så svaret ska vara 6.